Hur ska vi titta? Varsågod. Nu är det Julia, precis. Ja, jag vill tacka för välkomstorden och för tillfället att få komma hit till maskinhallen och förkunna Guds ord. Stanley Schellner heter jag och jag blir 64 år i år. Och började mycket tidigt på den här banan att förkunna evangelium. Jag var endast 18 år gammal. Sedan var det lite utbildning och sånt här. Och som pastor 1975. Jag började i Karlshamn som evangelist, som man sa på den tiden. Volontär kanske man skulle säga egentligen. Var ju alldeles för ung, så man är ju förundrad att det gick. Men det var väl genom Guds nåd. Så avskiljs jag som pastor som sagt 75 i Nordmaling. Det ligger mellan Örnsköldsvik och Umeå. Så du vet ni det, där träffade jag också min fru. Sen så kom jag till Växjö och jobbade som ungdomspastor där en period. Och sen blev det Sävsjö. Och sen blev det tillbaka till Växjö. Och där var jag med om och bildade Ulriksbergskyrkan. Som finns idag och bedriver en fin verksamhet. Sen kände jag att jag behövde nog göra något annat. Så jag jobbade som lärare under några år. Men hela tiden så jobbade jag ändå med att predika evangelium och har också varit i Litauen och Vitryssland och nu så var jag i Ryssland i våras, så det blev en hel del. Och så är jag i Landhult just nu och det har jag varit sedan 2007 och i tisdag så var jag på Nyhemsveckan och där träffade jag Ove bland annat. Vi hann bara hälsa på varandra, ingen längre konversation. Och så frågar jag alltid folk, hur är det i Landhult nu och hur är det? Då brukar jag säga nu, det är extra bra där i Landhult. Vi har jobbat ihop i missionsförsamlingen och pingstförsamlingen sen jag kom dit. I praktiken funkat då som en församling. Men nu i september så blir vi united, då blir vi förenade till en församling. Så det känns väldigt, väldigt bra. Ja, då ska jag inte säga så mycket mer. En sak, så ni behöver fundera på det när jag ska predika sen. För jag vet hur människan fungerar av sig själv. Känner man andra, heter det ju. Om det är någon som tänker så här, jag känner. Är det möjligtvis så att du är släkt med den här som är reporter i Skavlan? Ska du inte behöva vara okunnig om det? Jag tar om för dig att det är min son, så du vet det. Och så kan du koncentrera dig sen på att lyssna till Guds ord som jag ska predika.